Hej, tycker du verkligen att kaffet här är så bra? Hej Anna! Ja, jag tycker det är riktigt gott faktiskt. Jag har hört att många rekommenderar det här kaféet. Det stämmer. Många i Stockholm gillar det här stället. Vad är det som gör kaffet speciellt tycker du? Jag tror det är smaken. Det är både starkt och mjukt. Jag brukar dricka cappuccino. Är den bra här också? Ja, deras cappuccino är mycket populär. Vad roligt! Brukar du ofta komma hit och fika? Ja, nästan varje helg. Jag gillar den lugna miljön här. Jag tycker det är mysigt här också. Fina lampor. Ja, belysningen gör det väldigt hemtrevligt. Har du provat någon av deras bakelser? Ja, deras kanelbullar är riktigt goda. Jag älskar kanelbullar. De känns så svenska. Visst gör de. Ska vi beställa varsin? Ja, gärna. Har du någon favoritdryck här? Jag brukar ta en bryggkaffe, men ibland en latte. Latte låter gott. Det känns lite lyxigt. Ska du testa latten idag kanske? Ja, varför inte? Jag tar en latte och en kanelbulle. Bra val. Vill du ha något socker i latten? Nej tack, jag gillar den utan socker. Okej. Personalen här är alltid trevlig också. Ja, de låg mot mig när vi kom in. Det känns som hemma här ibland, eller hur? Verkligen. Jag gillar små kaféer bättre än stora kedjor. Samma här. Det blir mer personligt och mysigt. Nu förstår jag varför du ofta kommer hit. Ja, det är min lilla oas i staden. Jag tror jag måste komma hit oftare också. Du är alltid välkommen, Anna. Tack Erik, nu ser jag fram emot kaffe och bulle. Hej Anna, är du också trött idag? Hej Erik. Ja, jag är ganska trött faktiskt. Det har varit en lång dag på kontoret. Verkligen. Jag började tidigt i morse. Jag jobbade sent igår också. Jag förstår. Har du mycket kvar att göra idag? Nej, jag är nästan klar med mina uppgifter. Vad sägs om dig? Jag har bara ett par mejl kvar att svara på. Sedan är jag också färdig. Skulle det vara okej om vi går hem lite tidigare? Jag tycker det låter som en bra idé. Vi har ju jobbat hårt hela veckan. Ja, och det är fredag idag. Det vore skönt att komma hem i tid. Kanske kan vi fråga chefen om vi får gå tidigare. Jag tror hon är snäll idag. Hon tog med bullar. Ja, Camilla är oftast på bra humör på fredagar. Vi kan fråga henne tillsammans. Bra idé, då känns det lättare. Vill du att jag börjar prata eller du? Du kan börja. Jag säger något efteråt. Okej, efter vi har frågat kan vi packa ihop. Ja, och kanske dricka lite kaffe först. Gärna. En kopp kaffe innan vi går. Vi har kaffe kvar i köket, tror jag. Perfekt. Och det finns kanelbullar också. Det här känns som en bra fredagseftermiddag. Ja, jag gillar stämningen här i fikarummet. Jag också. Det är lugnt och trevligt här. Okej, vi går och frågar Camilla snart. Ja, vi gör det tillsammans nu. Jag åt mitt lunch så snabbt idag, Erik. Jag vet, Anna. Jag gjorde samma sak med min middag igår. Varför äter vi alltid så fort? Jag tror att vi har för bråttom ibland. Ja, säkert. Stress efter jobbet kanske. Precis. Idag åt jag pastan på 5 minuter. Oj, det låter som mig. Min soppa var klar på 3 minuter. Jag hann knappt smaka den. Inte jag heller. Smaken glöms bort när man skyndar sig.
Minns du vad du åt till middag igår? Tror det var kyckling och ris, men jag är inte säker. Jag förstår dig. Igår åt jag lasagne, men bara snabbt. Vi borde ta det lugnare när vi äter. Ja, har du något tips på att äta långsammare? Jag har hört att man ska tugga varje tugga länge. Bra idé. Och kanske lägga ner besticken mellan tuggorna. Vi borde prova det tillsammans imorgon. Ja, vi kan äta frukost långsamt. Vad brukar du äta till frukost, Anna? Oftast gröt och ett ägg. Du då, Erik? Jag gillar smörgås och kaffe, ibland yoghurt. Det låter gott. Vi kan prova båda två imorgon. Absolut, och ingen telefon vid bordet. Bra idé. Det blir lättare att njuta så. Jag bor i Malmö, där pratar vi ofta om mat. Jag saknar ibland mammas långkok från Västerås. Hemlagad mat är nästan alltid godare. Ja, och den tar också längre tid att njuta av. Vi kan laga mat tillsammans någon gång. Det vill jag gärna. Då kan vi verkligen ta det lugnt. Vi börjar med frukosten imorgon. Inga stress. Jag ser fram emot det, Erik. Hej Anna, är du också trött ikväll? Hej Erik. Ja, jag är så trött varje kväll. Jag har också svårt att hitta motivation efter jobbet. Samma här. Jag vill bara sitta i soffan. Jag planerar ofta att läsa, men det blir aldrig av. Jag med. Boken ligger bredvid mig hela tiden. Ibland tänker jag att jag borde träna lite. Ja, men det känns omöjligt när det är mörkt ute. Speciellt på vintern i Göteborg. Det är alltid mörkt. Ja, och det regnar ofta också. Lite deppigt. Blir du piggare om du dricker kaffe på kvällen? Nej, då sover jag dåligt. Försöker undvika det. Jag dricker te ibland, kamomill, för att slappna av. Det låter mysigt. Jag borde prova. Har du någon rutin på kvällen? Inte direkt. Jag lagar mat, tittar lite på TV. Jag också, och ibland spelar jag mobilspel. Kanske vi borde försöka en ny vana tillsammans. Som vad då? Läsa en bok samtidigt? Eller kanske ta en kort promenad utomhus. Det låter trevligt, fast ibland är det svårt att börja. Ja, soffan är för bekväm, haha. Håller med. Kanske vi kan peppa varandra? Bra idé. Ett SMS om motivation varje kväll. Ja, det låter kul och hjälper säkert. Då bestämmer vi det från och med idag. Toppen! Vi börjar med en liten förändring. Vi får se om det blir lättare efter några dagar. Jag hoppas det. Litet steg i taget. Det viktigaste är att vara snäll mot sig själv. Ja, och inte stressa över små saker. Nu känner jag mig lite mer motiverad, tack Anna. Tack själv, Erik. Vi klarar det tillsammans. Hej Erik, tycker du inte att dagen gick väldigt fort? Jo, Anna, det känns som om timmarna bara försvann. Jag förstår vad du menar. Vi satt ju nyss och fikade. Ja, och nu är det redan kväll. Otroligt. Vad gjorde du efter lunch idag? Jag hade 3 möten i rad. Det tog hela eftermiddagen. Oj, det låter intensivt. Tröttnar du aldrig på möten? Lite faktiskt, men idag var det extra roligt att diskutera. Vad pratade ni om? Vi planerade ett nytt projekt för kontoret. Spännande! Får du vara med och bestämma mycket? Ja, min chef litar på mig. Det känns bra. Det låter toppen. Jag har mest svarat på mejl hela dagen. Det kan också vara rätt tråkigt ibland, eller hur? Ja, men idag gick det snabbt.
Många snälla kollegor skrev. Vad skrev de om? De frågade om hjälp med ett rapport. Det var kul att hjälpa till. Det är alltid fint att kunna hjälpa någon på jobbet. Ja, absolut. Anna på ekonomi tackade extra mycket. Anna är alltid så vänlig, tycker jag. Verkligen. Hon gör jobbet roligare. Har du hunnit ta någon paus idag? Bara en snabb kopp kaffe vid 3-tiden faktiskt. Samma här. Kaffet var verkligen gott idag. Ja, nytt kaffe från Göteborg hörde jag. Mera rom. Vi borde ordna mer sånt fika oftare. Bra idé. Det gör dagen lite ljusare på kontoret. Jag håller med. Så, har du långt kvar att jobba ikväll? Nej, jag ska bara avsluta ett par saker. Du då? Jag är klar för idag. Tänkte läsa lite innan jag går. Det låter skönt. Idag gick verkligen tiden fort. Ja, men det är ett bra tecken på en trevlig dag tillsammans. Verkligen, Erik. Imorgon hoppas vi på en lugnare dag. Hej Anna, har du tid att prata en stund? Hej Erik, ja, det är klart. Vad tänker du på? Jag tänker på våra planer som vi ofta skjuter upp. Ja, det händer ganska ofta, eller hur? Till exempel vårt besök på Moderna museet. Just det, vi har pratat om det länge nu. Kanske borde vi bestämma ett datum idag? Ja, det vore bra. Vad sägs om nästa lördag? Nästa lördag jobbar jag tyvärr. Oj då måste vi hitta en annan dag. Söndag då? Är du ledig på söndagar? Ja, söndagar passar bättre för mig. Vad skönt, men vi säger alltid så och bokar aldrig. Du har rätt. Det verkar alltid komma något i vägen. Kanske är vi bara för trötta på kvällen. Ja, hemma är det så lätt att skjuta upp planer. Vi pratar också om att åka till Göteborg ofta. Sant. Tågresan låter kul men känns lång ibland. Men vi gillar ju båda att resa tillsammans. Ja, och det vore fint med en liten semester. Vi borde boka biljetter redan nu. Ska vi göra det direkt efter vårt samtal? Ja, annars glömmer vi det igen. Kan vi lova det? Inte fler ursäkter. Ja, vi lovar. Ingen mer procrastination. Så, Moderna museet på söndag och boka resa till Göteborg. Perfekt. Vad vill du göra mer som vi skjuter upp? Vi har ju pratat om att laga svensk mat ihop. Åh ja, vi kan laga köttbullar och potatismos. Det låter gott. När vill du göra det? Kanske nästa fredag kväll. Bra idé. Jag skriver upp det i min kalender nu. Tack Erik. Nu känns det som om vi faktiskt gör det. Hej Erik, känner du också för att bara vara hemma idag? Ja, Johanna, jag vill verkligen stanna hemma och ta det lugnt. Det är så mysigt i vardagsrummet nu när det regnar ute. Precis. Jag gillar ljudet av regnet mot fönstret. Vi behöver inte alltid gå ut för att ha det trevligt. Nej, ibland är det skönast hemma. Här är det varmt och stilla. Vill du kanske titta på en film tillsammans ikväll? Ja, det låter bra. Vi kan bädda upp med filtar i soffan. Och tända några ljus. Det blir extra mysigt då. Har vi något gott fika hemma? Ja, jag har bakat kanelbullar igår. Ska jag hämta några? Gärna, kanelbullar och kaffe passar perfekt idag. Vi har också apelsinjuice om du vill ha något annat. Tack, men jag tar gärna kaffe till bullarna. Vi kan spela kort senare om du vill. Det vore kul. Vilket spel tycker du bäst om? Jag gillar att spela Finns i sjön. Du då?
Jag tycker om Uno, men finns i sjön är också roligt. Ska vi lyssna på lite musik medan vi fikar? Bra idé. Kan du sätta på din favoritlista? Absolut, jag har just upptäckt nya svenska låtar. Vad heter den senaste låten du gillar? En dag i taget av Linnea Henriksson är väldigt fin. Jag gillar henne också. Hon sjunger alltid så bra. Det är så skönt att slippa stressen ute idag. Ja, verkligen. Vi kan bara vara oss själva och vila här. Ska vi laga middag tillsammans senare? Gärna. Vad vill du laga? Något lätt kanske? Vi har pasta hemma, pasta med tomatsås kanske. Det blir perfekt. Jag kan hacka löken. Bra, och då hjälps vi åt och tar det lugnt hela dagen. Jag uppskattar sådana här dagar hemma med dig. Jag med, Erik. Hemma är faktiskt bäst ibland. Hej Anna, du ser trött ut idag. Hej Erik. Ja, jag känner mig väldigt trött faktiskt. Det är bara onsdag. Veckan är inte slut än. Jag vet. Onsdagar känns alltid långa för mig. Samma här. Jag hade svårt att sova i natt också. Åh nej, varför då? Jag tänkte för mycket på jobbet och alla möten. Jag förstår dig. Det har varit mycket att göra. Mina ögon känns tunga efter allt datorarbete. Exakt. Skärmen gör mig tröttare än vanligt. Har du tagit någon paus idag? Bara en kort paus för kaffe. Och du? Jag försökte promenera ute lite i solen. Åh, vad härligt. Solen hjälper ibland. Ja, men idag var det ändå svårt att pigna till. Kanske behöver vi fler raster mitt i veckan. Kanske det. Hur sover du på nätterna? Brukar du sova gott? Inte alltid. Ibland vaknar jag tidigt, som i morse. Jag drömde att jag missade tåget till Göteborg. Oj då, jag brukade ha såna drömmar när jag var liten. Ja, de känns så verkliga ibland. Vad gör du för att slappna av efter jobbet? Jag tycker om att läsa eller gå en promenad. Ibland lyssnar jag på lugn musik från Malmö. Det låter mysigt. Jag brukar titta på serier. Igår såg jag en ny svensk film på SVT Play. Vilken film? Kan du rekommendera den? Den hette En dag i Stockholm. Den var rolig och lättsam. Bra tips. Kanske ser jag den ikväll för att varva ner. Gör det. Snart är det helg. Vi klarar oss. Ja, bara 2 dagar kvar. Vi fixar det tillsammans. Absolut, Anna. Nu känns det redan lite bättre. Jag håller med. Tack för pratstunden, Erik. Tack själv. Nu orkar vi jobba vidare en stund till. Hej Erik! Vad brukar du göra på söndagskvällarna? Hej Anna. Jag gillar att ta det lugnt på söndagar. Ofta tittar jag på film eller läser en bok. Det låter skönt. Ser du filmer ensam eller med familjen? Ibland med Karin, min fru, ibland själv. Det beror på. Jag tycker också om att se film på kvällen. Igår såg jag en svensk komedi på SVT. Vad roligt. Vilken film var det? Den hette Solsidan. Den var väldigt rolig. Ja, Solsidan är jätterolig. Gillar du serier också? Ja, jag följer en serie som heter Bonusfamiljen. På söndagskvällar brukar jag också laga middag. Vad lagar du helst på söndagar? Ofta gör jag soppa. Idag lagade jag en god tomatsoppa. Det låter gott. Jag gillar att laga pasta på söndagar. Pasta är alltid gott. Äter du med familjen? Ja, vi äter middag tillsammans 6:00. Efter maten tar vi ibland en promenad.
Det är en bra idé. Jag tycker om att promenera också. Men ikväll regnar det, så vi stannar inne. Här i Uppsala regnar det också. Då är det mysigt inne. Ja, jag tänder ofta ljus och dricker te. Jag med. Det känns så lugnt på söndagskvällar. Lyssnar du på musik ibland? Ja, jag tycker om lugn musik på kvällarna. Jag lyssnar ofta på svensk pop från Göteborg. Vilken är din favoritartist? Jag gillar Veronica Maggio mest. Jag tycker också om henne. Hon har fina låtar. Söndagskvällar är perfekta för att koppla av. Jag håller med. Det är bra att vila inför veckan. Hoppas vi får en fin vecka, Erik. Ja, det hoppas jag också, Anna. Trevlig kväll. Hej Sofia, är du också fast vid din mobil hela tiden? Hej Erik. Ja, jag kan inte sluta titta på skärmen. Jag vet. Jag kollar sociala medier var 5:e minut. Samma här. Instagram och Facebook tar så mycket tid. Ibland glömmer jag till och med att prata med min familj. Det känns som om mobilen styr mitt liv ibland. Jag försökte lägga den ifrån mig igår kväll. Lyckades du? Jag tycker det är jättesvårt. Nej, efter 10 minuter tog jag upp den igen. Så är det för mig när jag ska sova. Jag bara scrollar. Det är svårt att koppla av utan mobilen nu för tiden. Jag saknar tiden när vi bara pratade över en fika. Det var enklare när alla inte hade smartphones. Ja, ibland vill jag bara lämna mobilen hemma. Men jag blir orolig om jag inte har den med mig. Jag också. Tänk om någon försöker nå mig. Eller om det händer något viktigt. Det känns som man måste vara tillgänglig hela tiden. Jag önskar det fanns en enkel lösning. Kanske kan vi ha en mobilfri timme varje kväll? Det låter som en bra idé, Erik. Vi kan prova tillsammans. Vi kan läsa en bok eller bara prata istället. Jag gillar det. Då kan vi verkligen slappna av. Och kanske sova bättre på nätterna. Ja, jag vill inte vakna trött för mobilen varje morgon. Vet du några bra böcker att läsa? Jag har en roman av Fredrik Backman hemma. Den är bra. Åh, jag tycker om hans böcker. Kan du låna ut den? Självklart. Och du kan tipsa om en bok till mig. Jag har en deckare av Camilla Läckberg. Vi kan byta böcker och prata om dem sen. Perfekt. Då får mobilen vila lite också.